Då fortsätter vi med att bekanta oss med Audacity. Och nu ska jag göra en inspelning. Och jag trycker på inspelningsknappen. Nu ska jag börja med att berätta lite om Audacity och hur man kan editera ljud med det. Och nu märkte vi att jag hade en del pauser och upprepningar och det gjorde jag med flit. Men innan vi börjar med att klippa i det så ska jag markera allt sammans. Och jag går in på effekt och väljer normalisera. Normalisera betyder det att man har flera olika klipp. Och väljer normalisera så kommer alla att få samma höga ljudvolym. Och innan vi går vidare så kan vi också försöka ta bort bakgrundsljudet här. Och det gör man på följande sätt. Vi går till Noise Reduction, väljer Ladda brusprofil och nu har jag markerat det som kallas brusprofil. Så nu kommer Audacity ihåg, eller den har lärt sig vad är brus och vad är inte brus. Och nu väljer jag då igen hela ljudklippet. Vi kan lyssna på det först. Och här hör vi alltså bakgrundsbruset. Sen går jag på nytt till Noise Reduction. Och så väljer jag att trycka på OK. Nu gör jag ingenting åt de här inställningarna. Den kan man ändra på och försöka på nytt för att få bättre resultat. Nu ska jag börja med att berätta lite om ljudet kan vara lite konstigt, men nu har vi i alla fall fått bort en stor del av bakgrundsljud. Om det blev för underligt så går vi till Ångra Noise Reduction. Och så går vi på nytt till Noise Reduction. Och så ändrar vi till exempel på styrkan på Noise Reduction. Och nu blev ljudet betydligt bättre. Och nu lyssnar vi då på, på den första delen som inte var bra. Och jag tar bort genom att markera. Då ska jag alltså ha markeringsverktyget valt. Och efter det här så på vanligt sätt klippa ut eller radera. Nu ska jag börja med att berätta lite om Audacity och hur man kan. Och nu är här en upprepning som jag ska ta bort. Och hur man kan editera ljud med det. Om vi vill kan vi ytterligare lägga till ljud. Och då kan vi förminska det här första ljudspåret så att vi får plats för lite mer. Och då går jag och öppnar. Nu har jag öppnat en ljudfil som jag hämtar från Freesound och jag går och väljer allt. Sedan väljer jag kopiera. Och så går jag tillbaka till min ursprungliga inbandning. Och här måste jag välja nytt stereospår. Så nu har jag alltså en parallell ljudfil. Och då den är vald. Nu är alltså det första spåret valt och nu är andra spåret valt. Och jag väljer att klistra in.
Nu ska jag börja med att berätta lite om Audacity och hur man kan editera ljud med det. Vill vi ändra på volymen så går vi till följande verktyg, envelope-verktyget. Och med hjälp av den här så kan vi sätta ut kontrollpunkter och på det viset minska ljudvolymen. Nu ska jag börja med att berätta lite om Audacity och hur man kan editera ljud med det. Så går vi till ett verktyg till, kallas Timeshift. Och med den här så kan vi flytta. Vi kan bestämma när ett visst spår ska börja spela. Nu ska jag börja med att berätta lite om Audacity. Zoom-verktyget är också väldigt användbart. Och vill man göra väldigt noggranna klipp så är det till fördel att man använder sig av det. Om man zoomar bakåt genom att hålla ner Shift-knappen.